Det är lätt att sitta hemma i soffan och tro att en hundring inte gör skillnad. Men har man fått se de här barnen, har man fått se den här soptippen, har man fått varit med om de här barnhemmen och se glädjen och se liksom, det finns framtidsvisioner, det finns ett helt annat go i barnen. Det gör skillnad. Det gör en otroligt stor skillnad. Tengo 21 años, tengo dos hijos. Yo quiero protección para mi hija, para que se quede en un lugar protegida, que me pase a mí algo, pero a ella no. Eso es todo. Un señor me dijo para que le dé. Yo me negué a darle a mi nena, porque a mí me pasó lo que me tenía que pasar y tengo miedo también que le pase a mi nena así. Que me pase a mí solamente lo que me tiene que pasar, pero a ella no. Dame la vuelta otra vez. Dame la vuelta, como me dices, dame la vuelta. Mi nombre es Katherine, tengo 14 años. Estoy acá hace 7 años. Nosotros cuatro hermanos. Vinimos hace 7 años. Y no sé. Ahora me siento más feliz acá. Es muy difícil estar en la calle porque había gente adulta, señores, que molestan mucho. Att barnen får möjlighet att få komma hit till Ambrasso, det är ju direkt avgörande på liv och död att de får vara här. Det är ju hur bra som helst. Här finns det ju glädje och skratt och spel och lek och fotboll och matematik och omtanke. Vuxna personer som bryr sig om dem, som liksom behandlar dem som människor. Det här är ett helt ovärderligt liksom, ställe på jorden. Och de här Abrazo-hemmen är inte bara bra för att de får gå i skolan och så, utan de försvinner ju faktiskt från gatorna. Och på så sätt håller sig borta från knark och övergrepp och eventuella kriminella handlingar eller hur de ska få tag i sina pengar. Vi ska måla vägg här. Jag tror inte de vet om det, men jag tänkte att barnen ska få måla större delen av väggen. Vi drar upp så att det blir... Jag märker nu, de börjar bli lite otåliga och vill köra. Så det kommer bli en positiv överraskning när vi ser att det är de som ska få måla väggen. Vi förbereder bara här. Det är sjukt stor skillnad. Att vara här med barnen och måla och skoja och leka och ha roligt. Det ligger ju ett allvar i luften här, det gör det absolut. Men det är inte på liv och död här. På samma sätt som det var på tippen. Man vill ju hjälpa och rädda alla liksom. Men det är ju supersvårt. Och speciellt vi kan inte göra så mycket mer än att vara här. Visa att vi bryr oss, visa att det finns folk som verkligen bryr sig. Engagera oss med barnen och sen när vi kommer hem få er och oss att hjälpa till mer. Så att fler barn kan komma hit och till såna här ställen. I want you to ask the kids what makes them happy. Yes, and I want them to paint what makes them happy. So it could be a football or a car or a tree, whatever.
So ask them what makes them happy, and then they get the chance to paint it on the wall. Jag tycker att vi människor som kan ska hjälpa de människor som behöver det över hela världen. Och UNICEF är ett praktexempel på att det verkligen funkar. Så många barn som jag träffat idag, så många föräldrar som jag träffat idag som har Abrazo, som är de här barnhemmen, att tacka. Det handlar om 100 spänn. 50 spänn, 200 spänn i månaden. Du klarar det. Jag är helt säker på att du klarar det. Thank you.